tillbaka till en ny stallvlogg. Idag är det söndag, klockan är 10:30. Jag kom hit för typ en timme sedan, men jag och Emma har suttit och ätit frukost ett bra tag. Men nu har jag precis tagit in Bonnie för att vi ska ut och rida en sväng. Bonnie, du ska få ut med Sally, din kompis Sally. Ja. Hon ser inte jätteglad ut, men inte heller jättearg, så... Ja. Så att jag ska göra i ordning Bonnie, och det är så här att äntligen... Alltså det är många som vill att jag ska rida ut med GoPro. Men helt ärligt, det är skitjobbigt för att den är så tung. Eller alltså, nu. Det är alltså, snälla, det är en liten kamera. Den väger inte flera kilo. Men det är tungt att ha den på huvudet. Det är det. Men, tänker att idag ska jag göra det. Idag ska jag rida med den. Åh, vad tror du om det, Bonbon? Mm. Alltså, den bästa videon jag har med GoPro. Det är ändå en gång när jag trillar av Bonnie. Och man ser i kameran när Bonnie travar iväg. Ja, jag får hoppas att det inte upprepas idag. Okej, men jag ska ta ut henne, börja göra i ordning henne. Så ska vi ut och rida i skogen. Sen ska jag åka till ridhuset med Vix. För att Vix står inte här, så han står på ett ställe där det inte finns ridhus. Så att då ska jag åka till ridhuset med honom. Hej. Sen ska jag rida en sväng på Athena. Men jag hade egentligen behövt mocka och allt innan jag ska åka... med Vix. Men det får vi se hur det går. Men en annan sak jag tänkte visa. Alltså seriöst, den här tröjan. Snälla, alltså den är så gosig. Det är svårt att visa gosighet på en bild. Man måste nästan känna. Men alltså hela insidan är alltså i super, super, super gosigt mjukt material. Det är också samma märke som mina favoritridbyxor kommer ifrån. Alltså de ser ut som tight, men de har ändå liksom knappar och så i midjan. Så det är inte riktigt tajt, det är som en liten blandning ungefär, så att, alltså, det är en dröm. Jag har haft dem i mörkgrått sen innan, men nu har de också i svart och beige. Jag har de svarta på mig så de kan visa. Alltså, de är så himla, himla sköna. Alltså, materialet är lite tjockare skulle jag säga än de flesta tights som jag har provat innan. Så att även att det är liksom tights ridbyxor så är de alltså, lite stabilare. Och loggan i guld, jag älskar svart och guld. Och mobilfickor på båda benen. Jag brukar dock inte använda dem. Jag tycker att det ser lite fult ut när man rider med mobilen här. Men jag kan erkänna att det är ganska skönt ibland att lägga ner mobilen när man går runt i alla fall. Men, vissa älskar ju att rida med mobilen här mitt på benet. Då kan man göra det. Fickan i alla fall. Alltså helt ärligt, ibland brukar jag stå och värma händerna så här i de fickorna. Ja. Men det är så här. Om ni går in på min Instagram så har jag just nu en tävling i samarbete med Success där ni kan vinna ridbyxor. Så spana in den, men shit. Nu måste jag göra i ordning Bonnie, verkligen, för att jag och Emma skulle mötas kvart i och rida ut. Så att jag tänker så här, vi syns. Får se om jag filmar när jag gör i ordning Bonnie, annars så syns vi när vi rider. Så, kameran är på och alltså, ja det är ju inte fint. Men framförallt så är det, alltså det är tungt. Och det här är, alltså jag vet inte, de nya GoPro kanske väger mindre. Men, eller förmodligen gör de där, men den här är ju liksom inte så ny. Alltså den är verkligen tung. Den är verkligen, jag kommer få nackspärr. Men, alltså gud jag har redan, alltså det är jobbigt att hålla upp huvudet. Med den här lilla kameran, hur kan det vara det? Ja. Men, då kör vi Bonnie, då ska vi gå och möta Sally. Ska bara transa först. Thank you.
Så barnbarn, ska du gå ut i hagen nu? Äta lunch? Ja. Så klockan har blivit 11:20 och jag släppte ut Bonnie i hagen då och de har fått lunch. Och jag har även mockat i deras hage, passar på att mocka medan tigrarna äter så att säga så att de inte stör mig. Så att nu ska jag åka till Vix och Athena, men jag funderar på om jag ska testa Bonnies skogsbett idag på Vix. Se vad han tycker om det. Det är alltså det här ifrån Fager. Det ska jag göra. Det ska jag ta med mig och testa. Eventuellt. Ja. Ja, det ska jag. Det ska jag. Sen måste jag verkligen skynda mig åka, för jag ska vara där vid. Jag ska vara där vid 12:30 och det tar 10 minuter dit, så ja, jag måste verkligen åka. Men okej, en sista sak ska jag säga. Jag ska ta med de här tyglarna, men de är nog lite korta, men ja, vad gör det? Det får bli så. Ett annat trend också att sätta det på. Oh, gud, det var mycket nu. Kanske bara ska skita i det. Kanske inte alls ska testa det idag. Nej, kanske inte har tid för det. Men jag ska ha med mig en väst eller någonting. Alltså det är ganska varmt ute faktiskt. Men inte tillräckligt varmt för att bara ha, tror jag. Så jag ska definitivt ta med mig Nocco i alla fall. Och jag har inte hunnit mocka boxar eller någonting. Så att det får jag göra sen när jag kommer tillbaks. Ja. Och då ska ni även få se Franks nya box. Så, nu är Svixi redo att åka till ridhuset. Ja. Utagad? Nej. Så, då ska vi åka transporten, lilla biten. Okej, Vix? Ja. Nu har vi kommit fram till ridhuset och Vix har träffat en kompis. Men, vilken fin tröja du har, Maxine. Ja, den är jättebra. Wow, vad fin! Så, Vix är tillbaka från ridhuset. Han var jätteduktig. Så att nu är det Athenis tur. Men hon ska inte till ridhuset. Nej, vi ska vara på ridbanan, Athena. Vi ska vara på banan. Ja. Nej, men titta vad söt. Shit, vad söt du är, Athena. Wow, vad gullig. Wow. Så, nu är jag klar hos Vix och Athena och är i min jätterena bil. Nej, men alltså det är massa paket och sånt jag har fått tillbaka som jag inte har packat upp. Eller jag har packat upp dem, men jag har inte packat in dem liksom. Mm. Klockan blir 4 i alla fall och jag tänker att jag ska skynda mig till Basult så att jag hinner mocka alla boxar innan hästarna ska gå in. De går in typ klockan 5. Och om de inte får gå in klockan 5 så kommer de bli arga om inte jag är klar. Och jag hatar, alltså jag verkligen hatar att ta in hästarna i boxarna när de inte är mockade. Det är bara big no-no liksom. Så att det måste jag göra innan. Jag har gjort i ordning deras eftermiddagsmat i alla fall. Så att den har svält klart och sånt. Och nu ska få se Franks nya box. Klockan har blivit 16:48. Och jag har mockat här nere i lilla stallet till Bonnie och Millan. Och lagt in deras hö och ja, kraftfoder. Men alltså, jag har inte hunnit mocka åt Frank. Så att jag kommer få mocka med han i boxen. För jag är så stressad. Alltså, jag blir alltså på riktigt stressad. Jag har liksom mockat dem här i typ panikstress. Alltså det är liksom inte heller så sant att vara så stressad över att hästarna ska gå in. För grejen är så här att typ alldeles strax kommer alla andra inhyrda hästar på Baselt gå in. Och då vet jag att hästarna, mina hästar, kommer börja springa som dårar. Ja, så att jag ska ta in dem nu och så får jag helt enkelt mocka när Frank är i boxen istället. Alltså Bonnie, det går inte mocken, hon är i boxen. Hon blir jättearg, alltså hon blir på riktigt arg om jag försöker göra det. Och Millan är bara jobbig att göra det med, men Frank är snäll, det går bra. Det går bra att göra det. Men hans eftermiddagsmat är också inlagd, så att ja, ta in dem nu då. Okej, det är jättemörkt, man ser förmodligen inte ett skit. Men hästarna har börjat springa som dårar, så att jag skyndar mig att ta in dem nu. Och problemet är att Frank står och vaktar grinden. Och jag hade helst velat ha Millan först, för grejen att när jag tar Frank först nu så kommer Millan börja springa ännu mer som en dåre. Tar jag Millan först, då kommer Frank rymma. Eller hur, Frank? Mm. Okej, så önskar mig lycka till med det här. Så Franci, kommer Sanna strax och mockar. Okej, kommer strax. Ja, barnbarn. Åh, vad mumsigt. Eller? Sådär, eller?
Jag har inte gjort något med det, jag lovar. Nu tror hon att jag har förgiftat maten. Nej men kolla! Vad är det här för söt? Vad är det här för söt? Så, då är det dags att mocka hos Frank. Alltså klockan är 20:05. Det känns som att klockan är typ 10 på kvällen. Det känns som att det är så himla mycket. Men ja, Frank bor i en utebox här då. Ni ska få en liten house tour. Okej, så att här bor Franci i boxen längst till höger. Här bredvid bor en islandshäst som heter Askur. Han är supergullig. Och sen har vi Rota här borta. Hon vill inte komma ut. Hon har som en liten lösdrift. Alltså hennes box är omgjord till en egen lösdrift i henne. För att hon, alltså hon trivs bäst så. Så att hon kan gå ut och in från sin utebox om hon vill. Ute i hagen här. Lite mörkt men ja. Hej Rotis! Hej! Vill du hälsa? Hej! Ja, du har så mysigt i din box. Ja, hej då Rota. Okej, så att det är Franks rumskompisar nu. Kolla jävla vad söt. Så att, ja. Alltså Frank älskar att bo ute i box. För ett par år sedan, när Frank var opererad, så behövde han ju ha boxvila. Ganska länge, jag kommer inte ihåg exakt hur länge, men det var länge. Så då flyttade jag honom och ställde han i en utebox här. För att när han står typ i ett större stall, alltså bara ner i lilla stallet, om jag typ står utanför hans box och håller på att göra i ordning Bonnie eller Millan och inte han får uppmärksamhet, då står han och bankar och bankar och bankar i väggen. Och det är ju inte bra för benen, särskilt inte när han var opererad och sånt. Så då fick han stå i en utebox och han, alltså han trivdes superbra. Han var typ glad över att han fick stå i box hela dagarna. Eller glad var han väl inte, men han var i alla fall inte ledsen. Nej. Lite ledsen kanske, men ja. Alternativet hade ju varit att vara död Frank, och det ville han inte. Nej, det ville han inte. Så att, ja, Frans, jag flyttar tillbaka hit för att jag har sagt innan att jag ska ställa upp och flytta upp en häst i uteboxarna, för att det har varit så jobbigt när jag liksom haft en häst innanför den andra hästen i boxen, och så kan man liksom inte ha det. Det skulle ju bara vara väldigt tillfälligt, sen blev det lite längre och sånt, men för att innan, för typ ett år sedan, ett och ett halvt, då bodde Bonnie i uteboxen. Och Bonnie gillar att vara uteboxen, men det är smidigare att ha Bonnie och Millan där nere när jag ibland kommer hem sent från träningar och sånt. Så är det skönt att ha dem där nere och ja. Plus att Frank står och bankar så mycket där i boxen då när inte han får uppmärksamhet och lalla. Så att Frank flyttar upp hit, och då tänkte jag så här att jag måste nog sätta upp ett galler, eller galler är det ju, men jag måste sätta upp en skiva så att han inte ser Askur, för att han kan bli väldigt arg också bara när han står bredvid honom. Men han är faktiskt inte rädd. Gallret är liksom ganska högt, och mest arg blir han ju om någon tittar på honom när han äter, men Askur är så liten så han kan inte ens titta på honom, så att ja, det funkar skitbra. Han har inte stått och bankat eller varit arg i någonting sen han flyttar upp hit. Han är jättenöjd. Men du Franse, vill du vara lite utan täcke medan jag mockar? Lufta pälsen. Mm. Rent fint är det täcket, va? Mm. Så att den här boxen är ju också lite större än de i lilla stallet då. Så att ja, akta så du inte går vilse Frank. Okej, den ser inte stor ut i kameran, men den är större. Vi tar täcket nu Franci. Där ligger väl kameran bra. Du puttar inte ner kameran Frank, det är bara Millan som gör. Frank, svara ärligt nu. Om jag lägger kameran där, kan du lova att du inte puttar ner den då? Ja, han lovar. Han lovar. Ska han hälsa på sin kompis Askur? Nej men, var är din kompis? Var är din kompis här, Franke?
kameran, Frank. Akta. Lovar du? Frank, lova. Tittar du, och du tittar på dig själv i kameran. Ja, det kan du göra. Akta kameran. Frank, nej! Akta. Frank, IG. Okej, jag vågar inte ha kameran där för att det är inte ens min kamera, det är min lilla systers kamera, så att det är nog inte bra om du puttar ner den, Frank IG. Men jag gör så här, jag ska mocka klart åt Frank, sen syns vi när jag ska borsta honom istället. För jag ska borsta honom i boxen och då tänker jag att jag har mer koll på honom. Du är så söt. Frank, så kolla om jag har en karamell kvar. Har du ju det? Karamell? Alltså jag orkar inte att det alltid är någonting som ska gå snett när jag vloggar. Jag gick och tänkte sig innan, bara, idag har i alla fall ingenting gått snett. Jo, jag skulle gå in och lägga in Franks halm här i hörnet. Då puttar han upp dörren och hoppar ut i boxen. Alltså hoppar. Ja. Så att nu ska jag gå och fånga in Frank. För jag ska borsta honom. Tänk att det aldrig kan få vara liksom bara harmoniskt i en dag. Nu ska han gå in i lilla stallet, tror jag. Det ska han. Han ska gå in i lilla stallet. Så att han öppnade även den dörren, för den var ju då inte riktigt öppen. Jaha. Nu ska han gå ut igen. Vad ska du ens då? Herregud. Ja, jag vet inte vad han håller på med. Får vi, har vi ett grimskaft här vi kan ta? Frank? Frank? Hur tänkte du? Hur tänkte du? Vad ska du ens? Han vill ju uppenbarligen inte vara i lilla stallet heller. Han vill vara ute, han vill vara lös. Kom nu, Frank. Snälla Frank, vi ska ju borsta nu. Jag tror inte att han vill bli borstad. Han älskar ju att vara smutsig. Men Frank, det hoppet du gjorde ute i boxen. Ja. Ja. Frank, snälla, kom. Oh my god. Alltså han hoppade så att han nästan trillade när han landade liksom ut. Och tur att kameran inte låg på dörren då, Frank. Går vi in igen. Så. Ska du stanna där nu då? Nej, du ska inte gå ut. Nej. Med borstarna här i alla fall. Frank? Jo, nu ska du borstas. Jo. Nej, han vill inte det. Nu stänger jag den. Nu är den låst. Ja. Frank, Sanna är inte arg på dig. Sanna är inte arg. Titta, Frank. Alltså han är ju nämligen lite rädd här också för att min kusin och hennes pojkvän håller på att tvätta sina bilar med högtryckstvätt. Det är kanske inte en favvis. Men stackaren står ju i hörnet och är jättespänd. Jag ska gå och hämta... Frank, jag går och hämtar lite mer mash till dig. Jag ska gå och hämta lite mash till honom, det brukar göra Susan. Så kanske du kan slappna av lite, Frank.
Okej? Okay? Det är synd om när du blir så spänd. Det är synd om dig. Han är liksom rädd för borstarna. Han tror typ att det är borstarna som låter. Kolla här, Franse. Du får Millans kvällsmash. Egentligen skulle Millan fått den. Alltså hon har ju redan fått den idag så att du kan få den istället. Du behöver den mer än hon just nu. Hej bubben. Får jag rykta klart dig nu då? Nej men. Så, titta. Nej men. Inte putta ner den. Finaste Franse. Du. Gubben. Franse. Kan jag täcka på dig? Så, nu har Franse fått på sig pyjamas. Ja. Känns det bättre igen nu, Frank? Ja. Känns det bättre? Se till att den blir riktigt ren nu så du inte glömmer något. Hej. Alltså, och om någon missförstod när jag sa att Frank hoppade, puttade upp dörren och hoppade ut i boxen. Han lappade alltså inte över dörren utan han puttade ut den sen tog ett hopp ut. Ja, Frank, det är ingen som tvivlar på att du hade kunnat hoppa över dörren. Men det var inte så du gjorde idag. Det var det verkligen inte. Men stackaren. Alltså han är så känslig ibland när han blir så här spänd. Men Frank, vi är ju vänner. Du och jag är ju vänner. Alltså han tyckte det var så otäckt. För det första blev jag ju lite arg på honom när han rymde från boxen. Sen sattes högtryckstvätten igång. Och sen var han liksom rädd för ljudet varje gång jag drog borsten mot skrapan. Men du Franse, nu får du stå här i lugn och ro då, i din box och äta halm. Han är inte jättekramgo just nu. Du, Frank. Okej, Frank, jag ska lämna dig i fred. Sanna älskar dig, Frank. Sanna älskar dig, Toker. Älskar dig. Hej då, gose. Hej då. Okej, men jag ska faktiskt avsluta vloggen för att jag är klar i stallet. Jag ska inte rida Millan idag, hon får vila. Jag var på galoppslingen med henne igår. Och hon ska ridas ut imorgon. Så att hon får vila idag. För att jag hade kunnat tänka mig att rida ut på henne lite idag. Men det är liksom kolsvart ute och jag vill inte att hon ska gå i ridhuset idag. För hon har redan gått i ridhuset 2 gånger den här veckan och det får räcka. Men okej, Franke, förlåt, jag ska lämna dig i fred. Nej, nu jag går, då passar det, ska han efter. Mm. Ja. Du, ska jag kolla om jag har till godis? Hade jag inte. Ja, det hade du glömt lite. Ja. Okej, men jag ska avsluta vloggen. Tack för att ni kollade. Glöm inte prenumerera och glöm inte kolla in tävlingen som jag har i samarbete med Success på min Instagram. Och jag visade ju inte de ljusa byxorna som jag har nu också. Men det finns bilder på dem på Insta också i alla fall. Och i tävlingen kan du vinna en valfri färg. Ja, du Frank. Okej, hej då. Nej. Frank, kan du inte bara vara lite kramgod nu? Nej, okej. Hej då.